Jag ska visa hur ni kan använda Paint Effects för att rita lite träd här. Så första man gör där, gå in på under modeling-meny här, så går ni upp till Generate här. Och då ser ni att ni har Make Paintable. Det första vi gör, för att nu ska måla träd på den här ytan, så tar Make Paintable. Så. Och sen går jag tillbaks hit och går på Generate igen. Och så tar jag Get Brush. Get Brush. Och ja, jag ska skriva upp det om man inte har kan ha på ljudet. Så. Och jag går ner hit och väljer en tree. Ska vi se. Jag tar nog tree smash istället. Nej, jag tror att jag tar trees i alla fall. Ska vi se här. Ja, de här tree bear. Så. Stänger ner. Så. Sen målar jag ut lite träd här. Så där. Oj då. De var lite väl små. Klicka Ctrl A. Och sen går ni på Tree Bear här. Sen ställer ni upp Global Scale. Ja, till något sånt där. Vi kommer inte det här trädet att rendera, för det här räknas som en som partiklar. Så nu får jag göra om dem. Konvertera Paint Effects till polygoner. Så jag markerar. Går vi på Modify och Convert. Ska vi se. Sen går jag Paint Effects to Polygons. Sådär. Och svårare så var det faktiskt inte.